Du, vad ska vi gå någonstans nu då? Till lekpark. Vilken lekpark då? Ersboda. Och det är en sån här äventyrslekpark, så vi får se hur många grejer som vi kan göra på den där lekparken. Ja. Det vet vi inte. Vi får se om det är för svåra grejer eller inte. Vi har aldrig varit här förut. Det var någon grej som var hög, såg jag på någon bild. På den där lekparken, så vi får se. Om det är för svårt eller om det är lätt som en plätt. Vilken hög ruskan här, va? Hej hej! Ja, du är duktig. Vi får hålla i och hårt. Ska vi snurra den då? Vi får se. Det är inte så lätt att snurra den här snabbt. Det är så tung. Är det några som bor här inne? Vilka är det som bor här då? Vi. Bor ni här? Ja. Vad gör ni? Vad brukar ni göra om dagarna då? Men vi bor inte här, pappa. Nej, vad är på låtsas? Jag låtsas. Ja, bra! Du är duktig du är! Jättestark! Så Kasper kan också dra. Nu är ni starka med armarna. Hurken! Är det hurken? Nej! Ja, det är hurken! Nej!